Audio Review. Hallå internet och välkommen till en videorecension här på Control Alt Elite. Men först bara vi med en unboxing. Den här gången ska vi kolla på Razer Sabertooth, en handkontroll för Xbox 360. I kartongen så finner vi en fräsig liten väska. Men även en instruktionsbok. Och lite flashiga klistermärken. I den här väskan så har vi själva handkontrollen. En kabel som är lösbar. Följer även med lite gummihattar som man sätter på de här för lite extra grepp. Och jag vet inte riktigt, nu är det några små plastpluppar, jag vet inte vad det är för något. Vi kollar närmare på det sen. Så här ser kontrollen ut. Som ni ser så har den lite fler knappar och grejer än vanliga originalkontrollen. Här kan man trycka neråt, uppåt. Lite extra bumperknappar. Liten display här som man kan ställa in saker på. Men det går vi in på lite närmare i recensionen som kommer nu. Så där, då har vi haft möjlighet att kolla på Razer Sabertooth här i några dagar. Och jag måste säga att vi är väldigt imponerade över den här kontrollen. I stort sett så är det ju en vanlig Xbox-kontroll, fast den har lite extra features som många kanske gillar. Till exempel så har baksidan på knapparna. Det finns en liten display här som man kan ställa in lite olika saker på. Man kan programmera om knappar. Du kan stänga backlighten, stänga av Rumble Pack om du inte vill ha det. Lite testläge. Sen kan man även ha olika profiler för olika spel. Det är lite coolt faktiskt. Men det som är flashigast av allting på den här kontrollen är att det finns extra knappar här. De här kan du binda. Så att kan till exempel om du spelar Call of Duty så kan du ha, om du trycker neråt här så laddar du om. Eller uppåt för att slänga på marken. Det finns även två extra bumperknappar här som du kan göra precis samma sak med. Byggkvaliteten är rätt imponerande faktiskt. Det känns bra, lite så här gummerad yta på den. Så den känns bra i handen. Kan bli lite svettigt då om man sitter och spelar länge, men det är ju helt okej ändå faktiskt. D-paden är lite mer PlayStation 3-stil, så det kanske inte alla gillar. Och som man kanske hör, mekaniska brytare, så att de kommer vara reagera mycket snabbare. Man behöver inte trycka lika långt som på den gamla Xbox-kontrollen. Eller den vanliga, rättare sagt. Som ni ser här. Mycket längre nedtryck. Den enda nackdelen med den här kontrollen är att den har ingen möjlighet att använda till exempel chatboarden eller andra tillbehör som använder de här extra små kontaktbitarna emellan, eller bredvid headset-kontakten. Men det är en smaksak. Om man inte använder chatboarden så, ja, då är det ingenting att gråta över direkt. Och som ni ser, den här använder sladd. En väldigt gedigen sladd som man skruvar fast med en liten metallhylsa här. Kabeln är, har en sån här kabelstrumpa på sig som är, så den känns väldigt lyxig. Dock är den ganska stel den här sladden, men det kanske man kan leva med ändå. Spakarna som ni ser har de här lite mer ingröpta kopparna istället för de som är på den gamla Xbox-kontrollen. Den har lite mera textur också så att man får bättre grepp. De här små plupparna som vanliga kontrollen har finns inte, men jag känner inte att jag saknar dem. Jag har inte känt att jag glider av de här som jag gör på den vanliga kontrollen. Så man får mycket bättre grepp här. I övrigt så är den väldigt lik Xbox-kontrollen. Lite en annan design här. Men i övrigt så är den som sagt ganska lik standardkontrollen.
Sådär då, då ska vi spela lite Call of Duty Black Ops 2 och ska visa lite gameplay helt enkelt. Det som jag har gjort är att den röda knappen har jag bandit om till den högra ner här. Och den blåa tenten har jag gjort om till den vänstra spaken där. För att man, om man ska slänga sig ner till exempel, ska man styra samtidigt. Och sen ladda om så slipper man flytta liksom tummen sådär. Så vi ska se lite hur det går. Jag har hittat spel här. Som sagt, den känns väldigt bekväm med handen just på grund av de här små, den här lilla designskillnaden här som inte finns på vanliga Xbox-kontroller. Och i de här spakarna är väldigt bekväm. Securing A. A lockdown. Jag väntar inte att jag är kung. Jag har inte spelat Black Ops på länge nu, så det kommer inte gå så bra. Securing B. Be secure. Friendly UAV inbound. Just det, jag tryckte fel knapp. We're winning this fight. Så till exempel om man springer och slänger sig så slipper man flytta tummen sådär. Då kan man styra hoppet lite. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile counter UAV is online. Ja, ni förstår konceptet i alla fall. Det är en väldigt bra feature tycker jag. Så att man slipper flytta tentorna, eller tummarna, när man ska till exempel slänga sig eller ladda om. Speciellt när man slänger sig så är det en fördel att kunna sikta lite så man kan skjuta samtidigt. Hostile UAV above. Losing Bravo. Ja, så fortsätter vi då recensionen. Ja, vad tycker vi då om Razer Sabertooth Elite-handkontrollen? Man säger att jag gillar den här väldigt mycket. Dels för att den har nya knappar som är lite mera, reagerar fortare. Sen att det finns möjlighet att ställa in så att man kan ha funktioner på baksidan istället. Så man kan koncentrera sig på spelet utan att behöva flytta runt fingrarna allt för mycket. Vissa kanske tycker att det är lite fuskigt eftersom andra inte kanske har en sån handkontroll, men ja. De har gjort den av en orsak, så då måste det finnas efterfrågan. Så att jag tycker att det är helt okej så länge man inte har det i turnering. Har alla samma handkontroll i turnering så är det en annan sak. Men sitter man och spelar på online så tycker jag att det är helt okej. Sen som sagt så kan man ju ställa av backlighten. Man kan stänga av vibrationsfunktionen om man inte vill heller. Och det tycker jag också är en fördel. För att vissa spel vibrerar lite väl mycket och då... Då kanske man vill stänga av dem istället. Byggkvaliteten tycker jag är helt okej. Känns väldigt gedigen. Den är lite lättare än den trådlösa handkontrollen. Men det är inte så konstigt eftersom det inte finns några batterier i den. Allting går via USB-sladden. Priset ligger på ungefär 700 kronor. Och jag tycker det är prisvärt. Med tanke på alla funktioner och byggkvaliteten. Som sagt så kan man störa sig lite på att vissa tillbehör som där chatboarden inte passar, men ja, man får klara sig utan det helt enkelt. Så den här handkontrollen får det här betyget av mig.